Vid en kraftig explosion slungades en sten rakt upp med hastigheten 50 meter per sekund. Efter 10 sekunder har stenen då, höj, då H meter över marken, enligt formeln här. då så titta, Beräkna hur lång tid det tar innan stenen är nere på marken. Det betyder att h är noll. höjden är noll igen. Lika med 50. T. t. Dividera med 50 upphöjt till 2. Om vi dividerar med 5 så får vi lika med 10. T dividerar med 10 Upphöjt till 2. Vi har T som är Eh, vad heter det nu då? Gemensam ja, faktor, så har vi 10. Subtra med t är lika med 0. Så vi har t1 är lika med noll, och t2 är lika med... Eh, om vi tar 10 subtraherar med t är lika med noll så får vi att t är lika med 10. Så svaret i A är 10 sekunder. Efter halva tiden har stenen nått sin högsta höjd. Hur hög kom stenen? Alltså halva tiden betyder X är, eller t är, 5 sekunder. Så har vi H är lika med 50 multiplicerat med 5. Sv med 5 multiplicerat med 5 upphöjt till 2. Då tar vi 250. så Subterrar med 25 gånger 5, 125. Där har vi H är 125 meter. Så är svaren i HR, AIB är 125 meter.